Vi är gula. Ni är med bort. Vi är gula. Vi är gula. Vi är svarta. Äppelbo AIK. Vi tog guldet. Jag så vart det. Äppelbo AIK. Det spelar ingen roll vilken motstånd vi får. Men efter 5 minuter står det 14-0. För vi är gula. Vi är svarta. Äppelbo AIK. Vi tar guldet. Jag så vart det. Det är för dåligt där bakom. Lasse kom och jag bråter kursen fram. Nej, håll käften. Håll käften. Kan du säga det? Nej, håll käften. Du har sett ett torsk på tallen. Håll käften. Håll käften. Jag kommer bak. Jag kommer bak. Johan. Hej baby! Det är för dåligt. Vi ska ha haft ett hipp-hipp-hurra för segern. Ja, hipp-hipp-hurra. Eller Gabbe!